Alltså jag känner mig superliten när jag sitter här nere. Men skitsamma, jag tänker att vi börjar med att säga hej och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas att allting är superbra med just det där hemma. Med mig så är det bara bra idag. Som jag sett i titeln så ska även vi gå på trenden med Squid Game, självklart. För att alltså den här serien, jag tror att det är nog väldigt många där ute som har sett den redan. Och många som kanske planerat se den, I don't know. Men den ligger liksom etta på Netflix där jag såg den i alla fall. Så att ja, den är väldigt bra, men den är också väldigt, ja, men väldigt mörk skulle jag vilja säga. Så har du inte sett den så rekommenderar jag dig att se den, men som sagt den är väldigt mörk. Innehåller väldigt mycket liksom skjuta och blod och ja, allt sånt där. Men för er som har sett den så vet ni nog vad jag ska göra när jag visar upp dem här. Och för er som inte har sett den så tänkte jag bara att jag tar och förklarar så här supersnabbt. Det här är helt enkelt en av lekarna som de har i Squid Game. Och där leker de ju massa olika så här barnlekar och så vidare. Och klarar de inte det så blir de helt enkelt skjutna. Så de går in med livet som insats och typ leker eller spelar barnspel liksom. Och det här är ett av spelen. Så jag kommer inte ihåg hur lång tid de har på sig, men jag får i alla fall 5 minuter på mig tänker jag. Och ja, då ska jag försöka få ut det här mönstret. Alltså få bort liksom allt överflöd runt omkring på 5 minuter. Och stjärnan måste vara hel, om den skulle kräckas så dör man. Nej men då har man liksom misslyckats. Så jag har gjort, egentligen har jag gjort 2 av vardera. Men när jag vaknade i morse så var den här lite sönder. Så den är redan ute ur spelet. Så jag har 2 stycken cirklar. Och sen så har jag då en stjärna. Och jag tänker att jag börjar med cirklarna. Och den här cirkeln, den är lite sprucken vid kanterna. Men jag tänker ändå att jag tar och börjar med den. För att jag tror att det här kan bli den, om det är den som är bäst av de här 2. För att den andra blir lite väl tjock. Och ja, helt enkelt. Så vi tar och lägger undan de andra. Så börjar vi helt enkelt med den här. Och det jag ska göra nu är att jag har en nål här. Och sen så ska jag försöka liksom hacka ut, eller på vilket sätt man egentligen vill få ut den här cirkeln på 5 minuter utan att knäcka den. Ja, så det ska bli väldigt spännande. Så jag ska ta och starta timern här och sen så kör vi väl igång. Så vi kör 5 minuter och där, då kör vi. Jag har ingen aning, det känns typ som att jag kommer knäcka den här direkt. Och jag har ju inte varit så smart så att jag har tänkt att jag ska skaffa en nål som har sån här liten, vad ska man säga, lite plupp där uppe. Så det försämrar ju en hel del för mig då. Men det kanske går i alla fall. Vi får se. Nej, jag ser nu direkt att den här sprickan, jag vet inte om ni kan se det, men den här sprickan som är där, den börjar sig liksom leta sig inåt i själva kakan. Så att vi skippar den här och sen så kör vi på en som faktiskt inte har en spricka i sig från början. Så tror jag att jag har lite större chans att överleva. Nej, men. Så vi kör den, vi börjar om. Och så startar vi på nytt, 5 minuter. Och den här tror jag kommer bli lite svårare. För som sagt, den här är ju lite tjockare. Om ni ska göra det här hemma så tror jag att det hade underlättat sjukt mycket om man har en sån här nål med en liten, alltså en liten knappnål här uppe typ. För att det är väldigt svårt att hålla i den och den blir typ vass när man försöker trycka ner liksom. Så glider man för att man blir hal och flåtig av kakan. Oj, jag har knäckt en del. Ja. Än så länge lever jag. Och just det, det går på tid, herregud. Aj. Vad spännande. Ja, ja, ja. Jag tror vi har fått bort en bit till. Jajamän. Så vi har typ halva kakan har vi ungefär klarat och vi har ungefär 3 minuter kvar på oss att klara den här. Så jag hoppas verkligen att det kommer gå, men jag har typ den tjocka delen av kakan kvar känns det som. Som är lite svårare att ja, bryta sig igenom. Lite rester runt omkring där som jag tänker att jag ändå behöver.
behöver kunna få bort på något vis för att den ska vara godkänd. Så jag hade en minut och någonting kvar, nu stannar jag den, men jag såg i alla fall att jag hade klarat det på tiden. Men här har vi den. Så cirkeln gick ändå hyfsat lätt, men den är liksom bara ett runt objekt. Så nu ska vi gå över till stjärnan. Jag fasar lite för den här, för att det känns som att den här är lite lättare att knäcka och så vidare. Så att den här kan nog vara lite svårare. Det var faktiskt lättare än vad jag hade trott med cirkeln. Jag har sett så himla många såna här videos, typ när Samp V2 bland annat gör det här och delar ut skor, tror jag det, på stan. Och då är det jättemånga som failar, så att jag var så här, jag kommer ju knäcka allihopa och jag har inte så många i reserv och det ena med det andra. Så den här videon kommer ju gå åt helvete. Men ja, det gick faktiskt ganska bra, men som sagt, jag fick en rund. Nu kör vi på stjärnan, så får vi se om jag helt enkelt får ta tillbaks det jag sa. Så vi kör 5 minuter även på denna. Så kör vi igång. Och den här är också ganska tjock. Så vi får se hur det här ska gå. Fan. Okej, hörni. Jag dog direkt. Gud vad tråkigt. Och så har jag ingen mer stjärna i reserv eller. Ja. Det kan inte alltid gå som planerat. Så stjärnan gick ju lite sådär. Cirkeln betydligt lättare, men ja, stjärnan gick väl lite som jag hade trott. Ja, vad typiskt. Och så himla tråkigt att den här stjärnan redan var sönder, så jag kan inte testa på den här heller. Ja, det var ju tråkigt. Men vi klarade i alla fall cirkeln. Skulle ni vilja se när Daniel och jag gör såna här video kanske, där vi tävlar mot varandra, se vem som kan göra klart en stjärna först, eller om vi gör lite andra figurer också, så får ni gärna kommentera där nedan. Glöm inte att gilla klippet om ni tyckte om det. Och glöm inte det viktigaste av allt, prenumerera på kanalen, för att nu vill vi komma upp i 300 prenumeranter här. Och jag tror att vi kommer att lyckas med det ganska snart, om vi bara hjälps åt och alla trycker i prenumerera-knappen, helt enkelt. Och vill du inte missa kommande videos, så får du inte glömma heller att trycka in den där lilla notisklockan efter att du har prenumererat. För då kommer du automatiskt få en notis varje gång jag släpper en ny video. Och jag försöker att släppa videos typ nästan 3 gånger i veckan nu. Så att nu finns det massa att kolla på om du till exempel är ny här på kanalen, så har du missat väldigt, väldigt många videos. Annars så kommer det ju också nya videos hela tiden. Så det finns alltid nytt, fräckt, härligt material att kolla på här. Och det finns någonting för alla, för jag gör väldigt varierat här på kanalen. Så ja, det var ju tråkigt att stjärnan gick sönder så tidigt, men ändå kul att jag faktiskt lyckades med den första. Men det får vara allting för dagens video. Så tusen tack för att du har kollat, så syns vi snart igen i en ny. Hejdå!